Alltså snörsladd. Vad är det? Varför har du med den? Smidigt, Emmy. Vad smider du? Men varför har du med den här? Vad är inte dem. Där, jag såg dem. Pengar. Här, varsågod. Going home for Christmas. Herregud. Julafton var länge sedan, vännen. Okej. Okay. Nej men vad fan. Andas. Okej. Okay. Okej. Okay. Bok. Den har jag inte. Men jag vill inte läsa den. Här då. Du duger. Du får komma med mig. Tack. En kaffe också, tack. Ja. Men sjunga är nice. Va? Varsågod. 50. Merci. Får man sitta här eller? Nu är du och jag boken. Och vi har ganska många timmar på oss, så nu får du underhålla mig. Gafflar, knivar, skedar. I den ordningen. Okej. Okay. Ja, det här blir nog intressant. Britt-Marie är sannolikt inte en sådan som dömer andra människor. Nej, inte alls. Men ingen civiliserad person skulle väl ändå komma på tanken att organisera besticken i en kökslåda på något annat sätt än det. Okej. Okay. Ja visst, varsågod. Tar ni kort, frågar hon med hetta stigande längs kindbenen. Fotograf tar kort, va, Britt-Marie. Här tar vi kontanter. Men vad gör människan? Jag kunde ju frågat först, men okej. Hej. Hej. Alltså, ärligt talat, tror han inte att jag ser honom, eller? Tack. Varför inte bjuda alla? Det finns säkert kakor kvar. Jag hör dig. Vad är det? Alltså, kan det inte räcka nu, farfar? Men kan jag få vara i fred? Vadå, jag fattar inte. Ska jag passa mina kakor medan du går på toaletten? Varför händer det här alltid? Han tog i alla fall inte hela påsen. Det var ju bra. Gör i meningsuppbyggnaden. Som om pojken hade frågat, är Ben nästan här? Men var är... Kom hit då. Påsen. Men var är... Ge mig kakan. Alltså, kan det inte räcka nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Hade jag inte varit så snäll hade jag klippt till honom. Är min påse en buffé eller? Människor är giriga, det vet du. Han är väl senil, farfar. Han fick ju en. Räcker inte det? Ja, men vad ska jag säga till honom då? Stackarn, han fattar väl inte bättre. Alltså, är han på riktigt? Är han på riktigt? Andas, Emmy. Andas. Kom igen, Emmy. Nita honom. Släpp det. Läs vidare. 2 kapitel till, sen ser hon aldrig mer.
Men det är ju jag som köpt dem. Det är mina kakor. Det är våra kakor. Och vadå, är du snål eller? Nej, men han frågar ju inte. Farfar, kan vi köpa egna eller? Let it be, let it be. Vad är en påse kakor, Emmy? Nej, men vad? Herregud, nu har du ätit alla mina kakor. Är det schysst av dig, tycker du? Men vaff. Men ge dig. Your attention please. Flight 726 is now ready for